Allihopa, det är Joel här som gör en video här nu. Hoppas ni mår bra idag. Idag har jag varit och handlat på Ica supermarket här på hörnan. Då köpte jag den här nya glassnyheten. Magnum Double Peanut Butter. Årets glassnyhet 2016. Choklad-överdrag. När ni är i affären och handlar kan ni köpa de här godglass. Magnum Double Peanut Butter heter den. Ja. Så det tycker jag som ni ska göra. Den var jättegod. Så den var 10 av 10. Så nu har det så bra. Hej då!